Vår interna beställare, socialförvaltningen här i Falkenbergs kommun, initierade i början på året behov av ramavtal för trygghetslarm till särskilt boende. Målet var att få ett kvalitetssäkrat, framtidssäkert och modernt system av larm- och trygghetsskapande teknik för att säkerställa trygghet och säkerhet till de boende. Målet ställer väldigt höga krav på både produkt och tjänst. Så för att inte låsa in sig gamla lösningar och teknik så blev därför mitt förslag att upphandla som funktion. Och detta för att låta leverantörerna komma med bästa möjliga lösningen utifrån våra förutsättningar. Beställarna nappade på idén, så därefter tog vi fram ett utkast på upphandlingsdokument. Det önskade funktioner beskrevs som en vägledning, men vi öppnade upp för att leverantörerna skulle kunna komma in med bästa möjliga lösning. Vissa obligatoriska skallkrav fanns också, såsom krav på tekniska lösningar och även tekniska krav kring integrationerna med mera. Innan upphandlingen sedan skulle annonseras skarpt så ville vi även föra en dialog med leverantörsmarknaden just för att få in deras synpunkter och feedback kring upplägg och innehåll. Vi valde därför att skicka underlaget på extern remiss och fick en jättebra respons och väldigt många bra synpunkter. När vi sedan hade jobbat in justeringarna utifrån dialogen så annonserades upphandlingen skarpt. Och även i anbudsskedet så var responsen jättebra och vi fick in hela 6 anbud. Grunden för tilldelning och utvärdering var fördelad så att det var 20% på pris och 80% på kvalitet. Den bedömning av offererade funktionaliteter gjordes genom skriftliga inskickade underlag men även genom muntliga presentationer. Resultatet blev faktiskt så att det var inte lägst pris som vann, utan det var det anbud som hade tilldelats högst poäng i kvalitet. Hur upplever du processen med att tillämpa funktionsupphandling kontra traditionell skakravsställning? Jag tycker det är en bra process där man får lämna till leverantören att beskriva hur deras lösning fungerar. Det är de som kan lösningarna allra bäst och vi behöver vara otroligt duktiga kravställare om vi ska göra det ut efter den vanliga skakravsbeställningsmodellen. När det kommer till de här lite mer komplexa upphandlingarna så är det väldigt svårt att vara en så duktig teknisk kravställare. Och då är det mycket bättre att vi får bedöma hur de här lösningarna som leverantörerna presenterar för oss, hur vi tror att de kommer funka i vår verksamhet. Vad tyckte du om att ha en dialog i form av extern remiss innan annonsering? Dels så gav ju dialogen oss möjlighet att ändra krav som visade sig vara helt orimliga eller krav som vi i efterhand kände att ja, men det här landade nog inte alldeles rätt. Men också, kanske framförallt, så fick det oss att förstå att vi var på rätt väg med den här upphandlingen. Att väldigt mycket var rätt och väldigt mycket var bra i den. Så den dialogen kan jag tycka var superviktig. Sen får man ju passa sig lite grann för att inte ta in krav som leverantörerna kanske väldigt gärna vill ha med och krav som då utesluter kanske andra leverantörer. Så man får ju vara lite vaksam kring den där dialogen också. Hur upplevde du utvärderingsmodellen med högst fokus på kvalitet och med anbudspresentationer? Jag upplevde att den var väldigt bra. Som representant för verksamheten så är ju kvalitet det absolut viktigaste kriteriet, framförallt när det kommer till den här typen av ganska känsliga system som larmsystem är. Är det så att ett larm inte går fram på grund av något tekniskt problem eller om använda gränssnittet i rörigt så att man inte uppfattar ett larm. Eller om det kanske är så att larmet till och med orsakar skador eller är liksom farligt för brukaren att använda på ett eller annat sätt.
så är det fullkomligt oacceptabelt. Så därför är den här typen av utvärderingar och kvalitetsutvärderingar, tycker jag, att föredra. Med erfarenhet från att arbeta och leda drift på särskilt boende, hur upplevde du upphandlingsprocessen? Jag tycker att det här har varit en jättebra upphandling, lärorik, att man har fått vara med från start, läsa alla papper och vara med och förstå innebörden av en upphandling. Och sen att kunna ta ner det och spesa ner det till golvet och se hur det är i verksamheten. Den helheten har varit jättebra. Det är skönt att ha varit med, alltså varit delaktig hela vägen. Det tycker jag är jätteviktigt, och framförallt då när man kommer ifrån golvet. Jag har varit med i upphandlingar innan där jag har kommit in när det har varit färdigt. Och nu tycker jag att detta är fantastiskt att vi har fått vara med från början, för då blir det en helhet. Och då känns det mycket lättare även att förmedla det ut på golvet sen. För att då vet vi vad det handlar om hela vägen. Och det tycker jag är jätteviktigt och fantastiskt kul att ha fått vara med och göra. Hej! Jag heter Tom Lundius och jobbar som sälj- och marknadsansvarig på Visér i Malmö. Vi vänder oss till medvetna kunder. Av alla upphandlingar som publiceras inom området trygghetslarmsystem så väljer vi ut dem som motsvarar vår uppfattning av vad som är medvetna kunder. Det vill säga de som värdesätter en funktionsleverans. För att omsorgstagarna ska kunna känna sig trygga och för att personalen ska kunna fokusera på att ge världens bästa vård och omsorg så behövs en leverantör som tar ansvar för att systemet alltid fungerar och utvecklas över tid med ny funktionalitet. När vi läste Falkenberg kommuns upphandling så stod det tidigt klart att det här var en medveten kund. Vi fick börja med en remiss där vi som leverantör fick tycka till. I vårt fall besvarade vi 10 olika områden i det tänkta förfrågningsunderlaget. Här fanns möjligheter för oss att flytta och lyfta tänkbara förbättringar i underlaget till rena bekräftelser på sånt som redan var bra. Allt enligt vår erfarenhet som leverantör av trygghetslarmsystem över hela Sverige under cirka 15 års tid. Vi blev såklart glada över att bli kallade till anbudspresentation, och väl där fick vi en bra känsla i utvärderingsgruppen. De var mycket engagerade och de ställde högst relevanta frågor om vår lösning. Avslutningsvis så vill jag summera upphandlingsförfarandet som mycket bra och genomtänkt från början till slut. Inte minst har Falkenbergs kommun visat att de tar ansvar för sina äldre i samhället och genom att tänka långsiktigt också ta ansvar för skatteintäkterna. Tack ska ni ha!